Alltså den här idén att vi inte ska predika politik från predikstolen, att man ska skilja på kyrka och politik och att religion här hamnar i den privata sfären och sådär. Det är ju fel. För Jesu budskap var politiskt. Om man kollar i evangelierna vilka ord han använder, så nämner han ordet evangelium 3 gånger totalt. Han nämner ordet frälsning 2 gånger. Men ett politiskt begrepp som han älskar att använda, det är Guds rike, det använder han 95 gånger. Så det är det absolut mest centrala i hans undervisning. Han börjar sin offentliga verksamhet genom att predika om Guds rike, och när han undervisar lärjungarna efter att han uppstår från de döda för att sedan stiga upp till himlen, då är det Guds rike han avslutar med. Så för att förstå Jesu budskap och för att förstå Jesus, så behöver vi förstå vad Guds rike innebär. Och då kan vi kolla i Johannes 18 till exempel, där Jesus står framför den politiska landshövdingen Pilatus. Och han förklarar för honom: mitt rike är inte av den här världen. För om det hade varit av den här världen, då hade ju mina lärjungar stridit för att få mig fri. Men nu är inte mitt rike av den här världen. Så Guds och Jesu rike är av en sådan art att dess medborgare inte strider när konungen är i fara. Något som är en självklarhet i vilket världsligt rike som helst. Om kungen eller statsministern eller presidenten eller vem du är i fara, då tar man till vapen för att befria den. Men Guds rike är inte av denna världen. Guds rike fungerar på ett annat sätt. När Messias kommer till världen, så är det inte som en krigsherre som kommer med svärd för att befria Israels folk från den romerska ockupationsmakten. Men han kommer som ett självuppoffrande lamm som predikar att man ska älska sina fiender, och som visar denna fiendes kärlek själv i och med att han förlåter de som sedan spikar upp honom på korset. Ett kors där det står judarnas konung ovanför, som en politisk titel. Men Guds rike besegras inte när konungen dör, utan kraften fullkomnas i svaghet. Och genom att Jesus dog för mänsklighetens synd på korset och tog syndens konsekvens på sig, så öppnade han vägen till himlen. Och det är det livet. Och det är just himlen som gör att Guds rike inte är av den här världen. För Guds rike är himmelskt. Matteus beskriver ofta som himmelriket. Och himlens egenskaper är fantastiska. Uppenbarelseboken 22 talar lite grann om hur himlen ser ut. Att där finns ingen död, finns inga tårar, finns inga plågor. Och det finns inte heller krig i himlen. Det finns inga ekonomiska klyftor, det finns inga förtryck. Ja. Utan det är ett syndfritt tillstånd, där fred och rättvisa råder. Himlen innehåller också det perfekta statsskicket, nämligen en demokratisk diktatur. För Gud är kung för evigt, men om man någon gång skulle vilja ställa till med val, så kommer han få 100% av rösterna. För himlen definieras ju av att där sker Guds vilja. Det är därför det ser ut som det gör. Det är därför det råder fred och rättvisa. Det är för att Guds vilja styr, och han är ju god och barmhärtig och kärleksfull. Så Guds rike, himmelriket, är ett rike där Guds vilja styr. Och därmed, när Jesus tar igång sin verksamhet, så är budskapet inte bara att himmelriket existerar någonstans långt borta, utan att himmelriket är nära. Himmelriket har kommit. Och detta demonstrerar Jesus genom att leva helt enligt Guds vilja, eftersom Guds vilja regerar i himmelriket. Och han uppmanar även sina lärjungar att följa hans exempel. Johannes skriver i sitt första brev, kapitel 2, att den som säger sig följa Jesus är skyldig att leva som han levde. Men det finns ju en viss skillnad, och det är att Jesus är syndfri medan vi är syndare. Men det är fortfarande så att det är
vårt mål, det vi ska sträva efter, att helgas i den heliga andes kraft till Kristus likhet och följa Guds vilja och därmed sprida fred och rättvisa, eftersom det är en oumbärlig del av att sprida himmelriket. Jag brukar säga det att kyrkans uppdrag är att vara himmelrikets ambassad. Det vill säga att vi ska representera himlen på jorden. Och det är också det som Jesus uppmanar oss att be i Fader vår. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Och här kommer bönen in. Bön är nödvändigt för att Guds rike ska spridas. Eftersom det är Gud som ska regera, det är inte vi. Så vi kan inte sprida Guds rike på egen hand, utan han måste vara involverad. Det är ju han som ska regera, och regim innebär handlingar. Det kräver handlingar till och med. Så det är ju ganska meningslös makt om regeringen inte gör någonting. Utan att regeringen har makt innebär att de handlar och förändrar samhället på olika sätt. Och därmed kräver Guds rikes regerande att Gud gör saker. Det kräver Guds gärningar. Och dessa handlingar, dessa gärningar, är per definition övernaturliga. Eftersom Gud är övernaturlig. Psaltaren kapitel 77, vers 12 sätter likhetstecken mellan Guds gärningar och hans under. Och eftersom bön uppmanar att Gud ska handla, så förutsätter bönen att Gud kan och vill gripa in på ett övernaturligt sätt in i våra liv. Även den minsta bön förutsätter ett övernaturligt handlande på ett eller annat sätt. Om man tar till exempel och ber Gud hjälp mig med läxan. Amen. Så om nu Gud svarar på den bönen, så kräver det att han gör någonting som förändrar de rådande omständigheterna, så att resultatet blir något annat än om man inte hade gjort något. Och det kanske är genom att han ändrar i tankeprocessen, så man fokuserar lite bättre. Det kanske är genom att han ger en plötsligt ny information. Kanske är genom att han sänder en ängel som kommer med facit. Men oavsett hur uppenbart det är att det är ett bönesvar, så är det ändå ett övernaturligt handlande på något sätt. Eftersom det är så per automatik när Gud handlar. Och då är det ju förstås en väsentlig skillnad på om man plötsligt fokuserar lite bättre på sina läxuppgifter eller om en ängel kommer. Men även ängelsbesöket har en speciell roll, alltså uppenbara gudsgärningar, uppenbara bönesvar, som det är väldigt tydligt att här är det Gud som griper in och inget annat. Det kallar Bibeln för tecken under, och de har en väldigt viktig roll när det gäller att sprida Guds rike, när det gäller att sprida himlen. Därför att de uppenbarar Guds allmakt. De visar att Gud är mäktigare än Obama. Därför att när Gud förmår göra allt, då är det tydligt att Jesu budskap om Guds rike inte bara var tomma ord, utan de bottnar i en realitet. Och det är därför vi också ser i evangelierna hur Jesus predikar om Guds rike parallellt med att han ger syn åt de blinda och hörsel åt de döva. Matteus 4 och vers 23 så står det till exempel just det, att Jesus predikade om Guds rike och botade alla sjuka som var omkring honom. Och han uppmanar sina lärjungar att göra samma sak i Lukas kapitel 9, vers 2. Just att förena predikandet av Guds rike med att bota de sjuka. Så genom mirakler så realiseras himlen på jorden. Och det är så det uppenbaras att vi är himmelrikets ambassad. Och detta sker mycket effektivare än om vi bara verkar i mänsklig kraft. Det vill säga, om vi engagerar oss för fred och rättvisa
i kraften av tecken under, så får vi mycket bättre resultat än om vi gör egen kraft. I Efesierbrevet kapitel 3, vers 20 talar om att Gud förmår göra långt mycket mer än det vi ber om eller ens kan tänka genom den kraft som mäktigt verkar i oss. Så att tala om Guds kraft, det innebär mer än att bara få någon liten osynlig vitaminkick sådär. Det kan innebära mycket mer. Och vi bör förvänta oss det omöjliga. För det har jag ofta tänkt när jag engagerar mig för fred och rättvisa, att det omöjliga, det är som en mur som liksom blockerar mig från att realisera de visioner som jag har för världen. Och det är väldigt störande. Det är väldigt jobbigt. Att när man har en vision om hur världen ska se ut, så är det hela tiden detta att man är, som människa, inte klarar av att göra det omöjliga som hindrar mig från att fullständigt realisera mina visioner. Då är det ett fantastiskt glädjebudskap som ängeln kom till Maria i Lukas kapitel 1, vers 37. Det är inget omöjligt för Gud. Och det är ju själva grundbulten i läran om mirakler. Att Gud förmår göra allt, att han är allsmäktig. Så, min poäng är helt enkelt att karismatiken, att tala om tecken under, det har ofta varit en ovanlighet när man engagerar sig för fred och rättvisa. Man har ganska ofta separerat detta. Men så såg det inte ut i Bibeln och så bör det inte heller se ut idag. Utan trots att man ofta uppfattar den karismatiska rörelsen och den aktivistiska rörelsen som ganska olika, så har de så otroligt många kopplingar och det binds samman i teologin om Guds rike. Till exempel några exempel från Bibeln. När Guds övernaturliga gärningar utbreder fred och rättvisa. Brödundren som Jesus gör när han mättar de hungriga med hjälp av mirakel. När det kommer förutsägelser om framtida hungersnöder, både i Gamla testamentet när det gäller Josef och hans tolkning av Faraos dröm, och även i Nya testamentet en profet som heter Agabus som i Apostlagärningarna 11 profeterar om en kommande hungersnöd. Det finns många i evangelierna som är fattiga på grund av funktionshinder eller kroniska sjukdomar, som till exempel den blinde tiggaren Bartimeus i Markus kapitel 10, som blir helad av Jesus och därmed befriar inte bara från ett liv i mörker utan också ett liv i fattigdom. Och sen har vi också förstås Exodus, uttåget från Egypten, när Gud på ett fullständigt övernaturligt sätt befriar sitt folk från slaveri. Och det finns många andra exempel också. Men detta tror jag är en väldigt, väldigt viktig aspekt som Bibeln har att lära oss. Att bön och politik ska förenas. Ja? Och förväntan på Guds gärningar ska förenas med engagemang för en bättre värld. Och vad vill jag då rent konkret med detta? Jo, att vi har en helhetssyn på detta. Att vi inte integrerar engagemang kombinerat med bön och förväntan på underverk, både privat och i församlingen. För då kommer vi få se oanade resultat och då kommer kyrkan hamna precis där Gud har tänkt att den ska hamna.